Mailen i inkorgen läser du genom att klicka på dem. Om det är ett viktigt mail som du vill återkomma till senare kan du välja att nåla fast det. Då betyder det att den kommer att hållas längst uppe i inkorgen tills du tar bort nålningen. Det är väldigt praktiskt om du inte vill glömma någonting viktigt. Ett annat sätt att behålla viktiga mejl är att flagga dem. Då du flaggar ett mejl eller flera så kan du välja att enbart visa flaggade meddelanden. Du kan också välja att bara visa olästa meddelanden. Då du vill svara på ett mejl så klickar du här på Svara alla och svaret går till både den som skickat meddelandet och till alla som tagit emot det. Här så kan du svara enbart till avsändaren och du kan välja att standard blir att enbart svara till avsändaren. Du kan forwarda eller vidarebefordra mejlet genom att klicka här. Du kan flytta mejlet till övrig e-post och det är en funktion som samlar upp mejl som är mindre viktigt. Om du märker att den inte fungerar så bra, det vill säga den sorterar bort viktig mejl, så går du till alternativen och stänger av den här funktionen. Mejl kan sorteras på olika sätt. Nu har vi en tråd där många meddelanden med samma rubrik sorteras under varandra så att det är lätt att läsa i den. Om du ändå föredrar att ha det som enskilda meddelanden, inte som konversationer, så visar som meddelanden.